cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i kvällens första lopp. Galopp direkt för 3 Nelson. Utifrån nummer 5 Careful Victory som tar ledningen på dag 2 T40 som trea ner på innerspår 4 Seven Castella. Bakom följer som 4 på innen 6 Rack Rock. Först i andra spår långt ner i kön nummer 7 Pantarians. Sedan följer 8 Stardust Lady. Kort lucka till startgaloperande 3 Nelson. Ut på den första bort till långsidan 2 Steve Porter. Först i andra spår utvändigt 5 Careful Victory när vi passerar 500 meter som gick på kilometertiden 1.12. I andra utvändigt 7 Pantarians. Så nu kommer ner i rygg på ledaren som fjärde följer 4 Sebde Castella. Fram där som 5-8 Stardust Lady. Men det är nummer 5 Careful Victory som har grepp om tillställningen när vi har 300 meter kvar av detta supersprintlopp. Där bakom nummer 7 Pantarians. De två favoriterna gör upp om segern här i det inledande loppet. Mindre än 200 meter kvar för nummer 5 Careful Victory som nu har 7 Pantarians på utsidan. 7 Pantarians går i närkamp i andra spår. Invändigt 5 Careful Victory, utvändigt Pantarians. Pantarians inleder. Diskvalificerad nummer 2, Steve Forte. Resultat till lopp 1, supersprint, Ladegårds inredes amatörserie, omgång 9. Här segrade nummer 7, Pantarians och Håkan D. Johansson. 2 blev 5, Careful Victory, Emil Engvall. 3 blev nummer 4, Sebde Castella, Lennart Svensson. Ordningsföljd 7-5-4. Segrande Pantarians är uppe i Italien, ägd av stall Schick. Tränad av Marcus Lindgren från Halmstad och körd av Håkan B. Johansson. Som hälsar välkommen fram till vinnarcirkeln. Det är dags för kvällens första prisutdelning. Vilka hejarklackar nu? Ja, det är min grabb och Stefan Persson grabb och Stockholms. Vem är största kusk-talangen om det? Ja, det är bara två av dem som kör, men det är nog väldigt likvärdigt kastning. Vem är största talangen om det och Stefan Persson? Ja, det måste vara jag. Det är dåligt. Vad fick du göra idag för den loppet? Hålla mig lite cool och ta det slut. Är det svårt att köra 140? Det är första gången, så... Oj då! Jag tyckte det var lätt nu när jag står här, men det är klart att det är väl lite annorlunda, givetvis är det. Vad kan du berätta om hästen? Fin häst. Trodde han var mer stark än snabb, men han hade väl detta också, så att han har väl haft möjlighet med den hästen. Mår du övrigt? Skitet. Kommer du tillbaka hit? Det hoppas jag. Men vadå? Kanske redan med de 4, men lite tro. Lycka till då. Tack så mycket. Håkan B. Johansson säger det efter att ha gjort den Marcus Lindgren, han drar an.